Det här är paradrätten med Mona Esmaelzadeh. Ooh. Perfekt uttal. Tack. Du också känns som Dr. Mona. Det är ditt artistnamn. Du bor ju i Marbella egentligen. Mm. Men du flyger till Sverige bara för vår skull. Det är en stor ära. Såklart. Och sen någon liten Let's Dance. Om du hör någon som mumlar bakom fotografen Arben här. Det där är Kalle Möller. Oh, som Kalle. Du känner. Ja. Äntligen. Hur länge har jag tjatat? Ett halvår? År? Ja. Och jag har längtat, Kalle. Jag är så glad att du är här. Du är så... Men på riktigt, titta på henne alla där hemma. Titta på henne. Alltså, jag vet det. Titta på henne. Hur kan man vara så jävla snygg? Du har en huvudbonad idag. Oj, det har jag glömt bort. Men du vet, som vi iranier säger, att dina ögon ser vackert, Kalle. Så det spelar ingen roll vad jag har för skit på huvudet? Eller? Jo, men snarare så spelar det ingen roll vad jag ser ut som för skit. Utan det är du som ser mig vackert. Och förlåt, nu väller allting ut här. De persiska ordspråken... De haglar. Först vill jag svara på Sofia och säga... Ja, det här är min tanzanianska lilla fes. Och jag känner bara att jag blir koncentrerad av att känna ett tryck mot pannan. Jo, jag känner också ett tryck mot pannan efter vad folk ska tycka om den här hatten. Ja, men då kan jag känna... Skriv en kommentar som leder. Jag tar en druva så oartigt av mig. Varsågod. Om jag var din mamma så hade jag slagit dig på handen där. Det finns ett kulturellt fenomen som kallas för taroff. Mm. Och det är liksom en hövlighetskultur. Och du vet, ja, men då är det så här, varsågod. Liksom. Och du ska inte ta det direkt. Nej. Så att du, utan att jag ens har gjort en taroff, tar det där. Det är... varsågod, varsågod Sofia. Vänta. Så, åh nej, nej tack. Aha, nej tack. Nej, nej, jag ska jo, absolut. Varsågod. Ja, du fortsätter 1, 2, 3 gånger och sen nej, så liksom, nej, nej, sen tar du när du märker att jag börjar bli aggressiv i tonen liksom, då tar fortsätt, du. Fortsätt då. Jo, ta nej, en. Nej, men jag vill... Jo, bara en liten druva du måste. Jo, kom igen. Är det nu jag ska ta? Ja, precis. Då liksom. Okej. Tack så mycket. Och så bara en, inte liksom ta hela. Så. Tack. Varsågod. Jättemycket. Gud, jag och så kanske du smickrar och säger så här, åh vilken fin klänning du har, Mona. Ah, vad fin du är, Mona, vilken fin klänning. Tack. Det här är diamant. Den har inget värde gentemot dig, så du får den. Så då är det verkligen så. Då kan man ta av sig den och ge den. Så att det är en hövlighetskultur, men det finns ändå liksom en äkthet i det också. Men det är jättefint. Ja. Det saknar vi lite i Sverige, sådana här. Det gör ni verkligen. Ja. Det gör ni. Vad ska vi laga här då idag? Jag har köpt med lite grejer. Lite? Och då är det så att... Till förrätt liksom, eller lite så här till maten eller till förrätt, då kan man ha lite bröd. Oh, det ser så gott ut. Ja, och lägger in det här i ugnen. Aha. Och vet du vad, för att vi inte ska sätta den här fina 1600-talsvåningen i brand, så skulle jag gärna vilja delegera den uppgiften till dig. Ska jag nu också när jag får en uppgift bara nej, nej, nej? Nej, nej, då ska du absolut. Självklart. Nuno panir och sabzi. Nun. Bröd. Panir, det är ost. Och sabzi, det är örter. Och iranier äter väldigt mycket så här färska örter. Mm. Hur nyttigt som helst och hur jävla gott som helst. Och du kan ju dofta liksom, hur gott det doftar. Ja, det doftar så gott. Här står det en gammal pizza. Ja, den hör inte hemma i ett persiskt hem. Nej, men Kalle. Va? Men det här... Det skulle vi behöva liksom skölja några gånger, göra rent och fint, ja. Och så duka upp. Ska man och så lägger vi upp den. Nej, vi äter det bara så här sen. Så. Mm. Och jag skäms ju så mycket över att jag tog en vindruva. Nej, nej. Jo. Nej, du är mycket mer värd än en vindruva som jag. Och allting nu, liksom, de flesta iranier kommer skämmas för mig. För att allting ska ju också se representabelt och vackert och fint ut. Ja. Liksom, men det gör det ju inte nu. Men... Det brukar ju heller inte vara så här 2 stycken granatäpplen. Om jag säger så här, men du, 10 granatäpplen, då köper du det. Då menar jag 10 kilo, inte 10 stycken. Så vi brukar liksom skratta lite åt svenskar. Så här, ja, men du köper du liksom, du vet, går till ICA så köper du kanske 1 äpple och 3 bananer. Och i vår värld så, det är bara i kilogram. Liksom. Mm. Ja. Det man också då äter, det är valnötter. Alltså valnötter, det är ju riktigt bra. Också. För men, hälsan och hjärnan och potensen. Det ser ut som en hjärna också. Mm, och du är ju hjärnforskare. Mm. Vilket sammanträffande. Är det hur? Oh, jag får inte... Ja.
Jo, för nu var jag väldigt opersisk. Står jag här och gofsar som om jag vore ett djur. Och då kände jag mig inbjuden och... Nej, men jag... Okej, okay. Jag orkar inte. Är det här truga när man ska hålla på så här? Tarof. Ja, Tarof. Vad heter det? Tarof. Tarof. Det här går ganska långt. Ibland kan du se om man är ute på restaurang och äter. Mm. Då ska man ju liksom vara den som betalar allt. Ah. Och det här brukar väldigt ofta ända i ett slagsmål nästan. Ah. Eller folk tror i alla fall. För man vill inte vara den som... Nej, bjuden, liksom. Exakt. Varför det då? Är, nej, det är lite så vanhedrande eller liksom lite. Man vill ju vara den som bjuder och är. Men det, jag tycker det är lite härligt. Bra, Sofia. Tack. Det är dags att gifta bort det snart. Åh, oh, det är min dröm. Hjälper du mig eller? Du har ju träffat min kille. Hampus. Är han godkänd? Han är fantastisk. Mer än godkänd. Alltså jag har ju tänkt mycket på vårt möte. Vi var i Marbella förra året. Mm. Och då... I pandemin. Förlåt? Kalle. Vi var ju där och jobbade med svenska powerkvinnor. Just det. Inte jag då, men jag var där i alla fall. Så möttes vi på en restaurang. Mm. Och vi drack champagne och det var jättetrevligt. Mm. Men sen så, eftersom att det var restriktioner så stängde det här stället. Mm. Och då vallfärdade alla över till en lounge. Just det. Uteställe. Precis, bredvid den här restaurangen. Och när vi kom dit, vi kanske var 5 stycken. Och vakten bara, nej, det är fullt, ni kommer inte in här. Du kommer ihåg det här? Ja, jag tror det. Ja. Då hände någonting så övernaturligt. Kalle, du minns det här med? Ja, självklart. Jag har tänkt på det här i ett år. Då bara får du ögonkontakt med en kvinna som jobbar i servicen där. Och du säger ingenting, men ni bara tittar på varandra. Och sen gör vakten så här, välkomna. Ja, det var ett mysterium. Och träffar de ut ett äldre par och bara ger oss deras bord. Och vad var det i den där blicken? Nej, vad hemskt. Mellan dig och... Vad hände? Men var det någon som fick lida för att jag hypnotiserade henne? Lida. De blev av med sitt bord, men till förmån för Dr. Mona med crew. Jaha, åh nej. Och men jag tror jag låg mot dem när de blev eskorterade ut. Självklart gjorde du det. Du är väldigt pussad. Men Kalle, var det inte så sjukt? Jo, och det var sjukt. Vi har pratat mycket om... Vad var det i din blick som gjorde att kvinnan... Ni hade ett tyst samförstånd och bara... Du nickar kanske lite så här... Nej, men du vet, det är ju liksom... Nej, men det handlar ju liksom om att veta vad man vill. Men det var ju ordlöst. Det var ju ordlöst. Ja, just det. Den här pizzan har vi beställt på Volt. Alltså... Hur är det så gott detta utomhus? I vår solens glans i Sverige, då är det så här att man måste vakta sin plats. Alltså, vem vet när det kommer komma folk hit och vill ha den här platsen? När som helst. Volt är min fantastiska sponsor som är Nordens största matleveranstjänst med faktiskt hemleverans i 15 svenska städer. Det är de här, bland annat då i Stockholm, där jag bor. Och jag har faktiskt varit hemma hos dig, Kalle, och rotat fram din dagbok från högstadiet. Och jag har bjudit på min egen också, mitt inre mörker, Kalle. Du läser min och jag läser din, för fan. Var har du hittat den där? Den låg i din dagbokslåda. Jämte kondomlåda, Kalle. Nej, du kan inte! Nej, det är svårt! Sluta, Kalle. Det går inte. Är det här högstadiet? Nej, inte 97. Hur gammal är du? Du är så elak. Till middag ska vi äta mozzarella. Inom parentes, jag längtar redan. Inget har förändrats, Kalle, sen 97. Imorgon ska jag åka snowboard för första gången på ett år. Kanske kan jag styla lite för Simon. Nej. Jag var bartender och serverade öl till törstiga, inom parentes, myndiga gäster. Alltså, lilla huset på prärien ringde och ville ha tillbaka sina värderingar. Lördag den 25 juni 2005, cirka 5:12. Och gjorde du upp en i högstadiet mitt i natten, då står det så här: gott åka hem imorgon i alla fall. Jag saknar Tobbe. Sluta, Kalle, du kan inte outa något så här. Hej då, PS. Orkan det där måste vi bifa. Det där bifar vi, Kalle. Åh, på dagen köpte jag en CD-platta samt 3 singlar. Rik redan då, Kalle. Du är verkligen sprungen ur pengar. Sluta med det här. Varför står det inget om kärlek här, Kalle? Jag trodde... Vad är du skäms för, Kalle? Idag läste vi om Karin Boye på svenskan. Och en av dikterna blev jag riktigt förtjust i. Sluta! Nu får du sluta! Hon skrev mycket pessimistiskt. Speciellt innan hon tog livet av sig 1941. Innan tyskan... Försökte jag få kontakt med Johanna?
Vem fan är Johanna? Eller är det? Ibland Tommy får jag fram att hon tittar på mig. Men det är bara infälligt. Det är underligt hur man kan vara så vacker. Tobbe! Det är underligt hur man kan vara så vacker. Jag fick MVG på tisdag. Vi stänger igen där. Tack Valt för att ni är vår vänta, sponsor. Vänta, vi har en paradkod, Kalle. Paradrätten 100. Men det går 100 kronor rabatt på din första leveransbeställning. Och det här var mycket här var... känslor. Åh, oh, herregud. Aldrig mer att du rotade mina aldrig lådor. Aldrig mer att du slutshavar mig i min, mitt jobb på högstadiet, Kalle. Jag ville väl också bli älskad. Jag ville väl hur bara... Hur gick det med Johanna? Du är tyst med dig. Det. Tack, Valt. Hej då. Tack, Valt. Hej då. Om vi kör. Men maten är ju så stor del av alla kulturer såklart, men även den iranska. Ja, persiska. Alltså vi är livsnjutare, matnjutare. Vi älskar men att äta. Hur kommer det sig att du inte då har bemästrat hela den här... kokkonsten? Jo, för att jag hade en äldre bror som var riktigt bra på att laga mat och jag är lilla syster, jag är bortskämd och jag är bara allmänt otroligt lat. Vad ser det där ut som igen? Nej, vi går inte in på det. Nej. Vi gör det till ett hjärta så blir det mer barnvänligt. Du är framtidsexpert och du kan ju det här med exponentiell utveckling. Ja, det stämmer. Vad är det för någonting? Kan du berätta? Ja, men det är lite svårt för hjärnan att greppa såna här exponentiella samband. Och jag är ju en kvinna av folket, va? Jag är ju ingen läkare. Men jag säger så här, Sofia, jag säger så här. Vi tar 30 linjära, vanliga steg, du och jag. Vi tar 30 steg härifrån, så börjar vi gå här på Västerlånggatan. Ja. Så vet du ungefär efter 30 steg var du hamnar. Mm. Det är en sån här rät linje, man liksom går steg för steg för steg. Och för varje steg... så blir det ett steg längre, eller hur? Ja. Vi tar liksom 1, 2, 3, 4, 5. Jajamän. Om jag säger så här, vi tar 30 exponentiella steg. Och det är den här hockeystickan, liksom, du ser den på en kurva. Mm. Tänk dig att det dubblas för varje gång. Så istället för 1, 2, 3, 4, 5 så har du liksom 1, 2, 4, 8, 16, 32. Åh, herregud. Så efter 30 sådana steg, var är vi då? Är vi på Västerlånggatan? Några kilometer bort. Några kilometer bort. Och det tror nog de flesta. För att vi har så svårt att greppa sådana här samman. Ja. Men 30 exponentiella steg, det är 26 varv kring jordklotet. Och det är liksom... Aj! Aj. Jo, men och det är liksom, det är därför folk har så svårt att förstå. När jag säger så här, om du ser till att vara frisk de närmaste 20-30 åren så blir du nästintill odödlig. Därför att du kommer vara med om en sån radikal teknologi som gör att, du vet, men är det du så? Kommer inte dö. Gäller det oss för att vi lever i vår... nutid eller gäller det vem som även... helst som lever och är frisk de kommande 20-30 åren? Det gäller inte någon som föddes innan, utan det gäller oss. Exakt. Jag tror att det kommer vara svårt att återuppliva, liksom, om det är så du menar. Nej. Jag menar, du menar våra föräldrar. Exponentiella utvecklingen för någon som föddes på medeltiden. Jo. Alltså, det har gått framåt i den takten. Så om vi bara extrapolerar... Mm. Du vet, tänk dig så här, för 150 år sedan så levde folk i snitt 37 år. Och idag så medelålder, lever ju... medelålder. Ja, alltså i genomsnitt så levde man så ja, länge. Men det är ju inte 37. Sen fanns det ju de som blev 80... Och så, eller, och de... ja, absolut, bara så man förstår och skillnad på... Och barnadödlighet och så. Bra. Mm. Vill bara dubbelkolla. Men idag så lever vi i drygt 80 och den här siffran den bara fortsätter att bli högre och högre. Mm. Och det är klart, du vet ju inte när på kurvan är det den gör den här. Är vi här nu eller är vi här nu? Eller... Ja. Men helt plötsligt så blir den så. Om ingenting helt galet händer i världen, liksom, en komet kommer och bara... adjö Sofia och Mona. Så är det faktiskt så att om 20-30 år, då kommer det vara en helt annan värld vi lever i. Det är liksom för första gången i världshistorien så kan vi börja drömma om en värld utan sjukdomar och svält och fattigdom. Det är sånt som man bara liksom har tagit för givet tidigare. Ja, tror inte folk att du är galen när du säger så här, vissa? Jag är galen, men det är inte alls relaterat till det jag pratar om nu. Utan det är rent rationellt och rent realistiskt sett. Ja.
Men det låter galet, ja, just för att, kommer du ihåg de här exponentiella stegen? Ja. Att vi inte hamnade några kilometer bort, nej, som man kan tro att vi kanske kommer på lite bättre mediciner. Eller lite, nej, utan vi kommer gå ungefär som det var från när vi liksom var grottmänniskor till att elektricitet uppfanns. Eller från att vi gick från det till att internet helt plötsligt finns. Så kommer vi ju, alltså förstår du, det är liksom giant leap. Det ger mig hopp när du säger så. Mm, det är bra, hopp, ja, är bra. Fast också, tänk på läskigt att bli så gammal. Jo, men om vi ska inte bli gamla. Vi ska ju leva ungt. Ja. Länge. Aha. Mm. Ja, men vi ska inte se ut som tusenåringar som går omkring. Nej. Och det blir inte en zombistad. Utan... Ingen zombies. Kalle, hur går dina tankar in i den tanzanianska mössan? Jag tror att men det pågår väldigt mycket. Jag vet att det var det här som gjorde mig så fascinerad över Monas sätt att på ett begripligt sätt förklara vad det jag har varit intresserad för hela livet, det vill säga historien. Att människan har alltid, det som är så unikt med människan som art, är att vi kan ackumulera information, det vill säga kunskap. Vi kan föra den från generation till generation. Jag vet inte om det är du som har gett mig den här beskrivningen, men Mona beskrev för dig alldeles nyss vad 30 exponentiella steg är. Och du förstod det såklart, för det hörde jag ju. Men det som gör att man kan förstå att så här, människan har varit en del av en exponentiell utveckling hela tiden, men vi är just nu i den exponentiella extrema kurvan. Och jag tycker det är så spännande att vi får leva i den här tiden, där kanske under vår livstid så blir det mänskliga villkoret satt på sin spets. Exakt. Och det är det som hela den här filosofiska AI-förändringen som vi är i, som Mona förklarat så fantastiskt. Men det här att vi hittills i all AI genom våra mobiltelefoner lever i en så grovhuggen tid där vi kan skratta åt AI. För att AI här inne, det är fortfarande, det är så, alltså om 20 år kommer man att tänka, vad fan är vi på med? Alltså vi fattar inte vad vi har på med de här telefonerna. Det är det som är så jäkla spännande. Trots att vi har en sån fascinerande hjärna som har skapat allt det här. Ja. Och som kommer att göra oss potentiellt odödliga, så är den ju så korkad. Den är ju liksom, det är ju samma hjärna som grottmannen hade. Och det gör just att vi har såna här biases. Alltså hjärnan har svårt för att greppa exponentiell tillväxt. Precis som att den har svårt för att liksom fokusera på positiva saker. För att när vi levde i savannen, då var det mycket bättre. Att jag blir liksom, att mitt skräckcentral går igång när lejonet kommer. Mm. Och att jag liksom springer iväg och gör något. Än att jag sitter där och doftar på en vacker blomma. Så därför har vi dras 10 gånger mer till negativa nyheter. Det är därför det är så tacksamt med de här rubrikerna om att jorden kommer gå under. För folk konsumerar det. Vi dras till det liksom. Så att korkad hjärna plus sociala medier och negativa nyheter. Och voilà, alla tror att jorden snart går under. Men det är alltså inte så, utan det här är liksom den bästa tiden någonsin. Jorden kommer inte gå under, vi kommer lösa de problemen vi står inför 100%. Om inte en komet slår ner, eller rationellt sett, man kan säga sannolikheten för att vi löser det är mycket, mycket större än att vi inte löser det. Jag tackar dig för det. Jag blir hoppfull när jag träffar dig. Månas paradrätt, alltså det här är så svulstigt bord. Det dignar, som det heter i böckerna. I vanliga fall dricker man ju i lite mindre glas, kan man säga. Ja. Nu glömde jag att ta med det, och Kalle, han behöver få en persisk Persian boy som kommer och lär honom lite nytt. Kan inte du fixa en sån då? Jo, kanske. Någon som gillar roliga hattar? Du kan ta en bit och då, som vanligt, först gör du en tar-off till mig. Fast det är jag som bjuder här. Så och nu sa inte jag ens så. Nej.
Nej, precis. Ta en bit ost. Det här är getost, det här är fårost. Och så tar du lite valnötter. Och så lägger du det här. På brödet eller? Det här var en väldigt svensk liten fin cut. Ja. Utan vi gör mer. Aha. Sådär, tackar. Azizam. Merci. Och de här örterna, de äter ju vi till bröd och ost. Men vi äter det också till olika maträtter. Alltså vi har alltid nästan har man såna här örter på bordet. Man har också nästan alltid sallader, yoghurtmixar och så vidare till maten. Nu eftersom en viss person är väldigt ohuslig och inte vill skämma ut hela det iranska folket så har vi då bestämt oss för att låta bli maten. Men det är ofta liksom så här tillbehör. Om du tar hit det där så tar du lite. Det är lite mynta, koriander. Du först. Dragon. Man tar så här. Lite jurist skulle jag säga så här. Så. Oj. Mm. Mm. Däremot kan du ta en valnöt till. Mm. Mm. Liksom, i all sin enkelhet kan jag tycka nästan att det är de här liksom, små sakerna runt omkring maten som är det godaste. Ja. Liksom. Var har du köpt allting? Kista, Husby. Nästan. Mm. Nej, men på tal om Sverige och Iran och allt. Mm. Jag minns ett så rörande moment i Svenska Powerkvinnor. När du var med din familj och ni pratade om när ni kom till Sverige. Och det var ganska dramatisk flykt. Du blev tappad i snön och du var så liten. Tre år. Mm. Men sen mynnade det ut i det här att du sa så här: jag hoppas att svenskarna förstår hur tacksamma vi är för att vi får komma hit. Och det var inte att jag blev rörd för att det var någon slags... att jag kände mig givmild eller något. Det var inget sånt. Det var bara så fint att höra dig säga det. Liksom. Jag tror faktiskt inte folk förstår hur tacksamma vi är. Eller liksom, du vet, man tänker också att om man kommer som flykting så är det väldigt hårt att komma till ett nytt samhälle, nytt land. Mm. Allt sånt där. Men egentligen så glömmer man bort vilken enorm... känsla det också är på ett positivt sätt. Att man för första gången, som i mitt fall, liksom får se en lekpark i sitt liv. Mm. Och min bror som får gå tillbaka till skolan som han fått liksom sluta gå i på grund av förföljelse och för att det var för farligt och så vidare. Mm. Så det är ju en enorm liksom, befrielse att få komma till ett land där du inte längre är förföljd och rädd för ditt liv konstant. Ja. Varje gång jag liksom säger att jag är tacksam så blir jag enormt rörd själv. På, för att man... Du vet, man blir liksom påmind om hur det faktiskt hade gått annars. Alltså att det egentligen är helt sjukt att jag sitter här och är med i paradrätten. Ja. Det är verkligen helt sjukt. Ja. Just att vi fick komma till Sverige. Det hade inte ens varit samma sak om vi kom till Paris. Där vi, liksom, vi skulle till Frankrike, för där hade mina föräldrar connections och så vidare. Det var lättare att förfalska visum till Sverige. Det var därför vi hamnade här. Först var det liksom flykt över bergen till Turkiet. Och där så behövde vi komma liksom vidare. Och då råkade det bli Sverige. Och Sverige är ju liksom det bästa landet du kan komma till. Mm. Ett demokratiskt samhälle utan krig och elände. Men också utan korruption. Och liksom fantastiska möjligheter till utbildning. Och till att utveckla sig överhuvudtaget. Så det är... Ja. Tack Sverige. Vi skålar för Sverige. Verkligen. Skål. Får man klinka? Ja. Det klinkar. Kom in till köksön, Kalle. Välkommen på Dr. Monas tebjudning. Hur mycket? Vad är detta? Här ska du få en liten bit här. Nu ska du bli matad av Dr. Mona. Framtidsoptimisten. Kvinnan. Och dysterkvisten, för det är det jag tror att jag gör att jag tycker om dig på riktigt. Förstår du? Jag kan uppskatta att du är framtidsoptimist, men att du också är ett vemodig, liten ångestdriven. Alltså du vet, exakt. Då känner jag igen mig. Så, var nu tyst och ät, Kalle. Och gå fast. Mm. Ja, eller hur? Fläsch. Lite granatäpple. Nej. Jo. Och det här är nu så här, efter det där, då har vi också smält i oss minst 2-3 maträtter. Det är ett fat med granatäpple bara, slush. Man kan så här ta lite salt på. Men vad? Oj. Häda. Vad är detta? Salt? Frukt och salt. Ja, det är en perfekt kombo, ska du veta. Jag har två språk som jag tycker är direkt erotiskt vackra. Det ena är portugis. Brasiliansk och portugisiska. Ja. Det har jag ändå försökt lära mig. Men så finns det ett till. Och det är persiska.
Är det sen du lärt känna mig som du har tänkt dig? Nej, det var innan. Är det sen du köpte den här mössan och blev en kulturell man? Bara display, men det här har ingenting med persis. Nej, jag vet. Nej, men jag tycker den är fin. Ska alla... Den är fin. Vi tar av den. Oj, du blev påverkad. Nej, kan... ja, fast du är ju väldigt fin. Ja, tack Kalle. Så ja. Får höra lite persiska nu då? Chibagam. Mm, du ska säga... Mamma, jag förstod det där. Jag säger med... chibagam. Vad ska jag säga? Men det... Jag känner väl ett gott hjärta. Nej, men... Du, kan inte jag Mona få... Jo. Zulbia, var med. Zulbia. Nej, och det här är väldigt, väldigt sött. Det här måste du ha te till, annars vänta. Går du under. Det här smakar ju som... Så. Ja, smakar man. Vänta. Det är Gröna Lund. Eller ja, liknande. Ja, ja. Va? Munkar. Ja. Och kan du knäppa va, så här? Vad hade jag i teet egentligen? Oj! Nej, det kan inte. Vad jävla mycket ljud. Du vet, du kan inte gå på en mehmoni, alltså en... Nej, man kan, ja, precis. En god fjärilskaka. Jag har inte varit så rädd sedan vindruvan. Och så kommer han... Nej, men kör på. Nu är det bäst. Välsignad. Och sen är det så här... Nej, men när det ändå är igång, då liksom... John. Sen är det... Oh! Så är det Mona? Alltså hon... Du har en liten persisk gen i dig, det har du. För annars kan man inte göra det där. Min andra persiska vän, hon bara... Hon visar den här, hon bara... And we also have, you know this one? Men bara, yes, we know this one. Hon bara, oh, you also have this one? Alltså du... Min själ sjunger. Men det här var... Det är semla. Det är semla. Ja, fast en... Mer var, sofistikerad. Det här var jättegott. Det var inte rosenvatten. Rosenvatten sådär. Det är mandelmassaktigt. Nej. Det är grädde. Jag tror att det är lite rosenvatten. Jag menar, det var det jag menade grädde. Hur som helst. Alltså, är inte det här frosteri? Är inte det här dödssynd? Alltså, vad håller vi på med? Det är inte Iran. Nej. Är det här gaz? Gaz! Okej. Okay. Och vi gaz. Och det är liksom pistache och sånt i. Du får äta en barkbuk. Var den torr? Inte inför doktor Mona. Vad sa han? Han sa att det var som en barkbit. Smaken gärna. Var lite torr, då ska jag gå tillbaka och klaga. Lyssna. Salam. Fint, Sofia. Men gud, det är tid att gifta bort. Merci. Nej, merci inte bort våra flickor. Merci i franska. Jag kan ta på dig massan istället. Men jag skulle säga så här, vi är inte helt färdiga med dessert och sånt, vet du. Men, vad är det här? Det här är faludé. Här kommer du känna rosenvatten. Och det här kan man antingen ha... lukta. Salam. Så, ser du. Och man kan ha limesaft, man kan också ha liksom körsbärssaft på. Men det tar vi en annan gång. Körsbär. Och var beredd på att det kommer vara en annorlunda smakupplevelse för dig. Hur ska vi tolka det där, Sofia? Nej, men det var så... Kan du inte vara lite svenskt korrekt nu ändå? Det var gott för jag tyckte om konsistensen, men själva den här glassen smakar inte så mycket. Ja, men det är ingen glass det här. Det här då? Nej. Det är ingen glass. Rätt det här är saffransglass med pistage och grejer i, vet du. Men vad är det då? Frysta nudlar. Eller vad? Ja, men du ska ju inte fråga ohusliga. Skriv en kommentar, alla iranier som kollar. Precis, det här är Faludé Shirazi. Shiraz är en stad i Iran, en kulturstad. Mm. Där bland annat poeten Hafez. Och en druva kommer därifrån. Och Shirazdruvan, exakt, bra Kalle. Varför är du så allmänbildad? En alkoholist. Och du vet ju att allt det goda här i världen kommer egentligen från Iran. Allt det goda kommer från Persien. Mm. Det är ju liksom, det är bara you name it. Ja. Det är schack och det är backgammon. Och men, det... snygga killar. Och doktor Mona is my dad. Snygga killar som många tycker pratar väldigt feminint. Kan man tycka, faktiskt. Jag vet inte varför. Om det är att, om det är att de älskar att plocka ögonbrynen eller om det är... För att persiska språket är ju också till skillnad från liksom arabiskan som är lite mer huggande och djup och guttural så är ju persiskan lite mer smekande och lite mer feminin och det kanske kan upplevas lite homosexuellt.
Du är ju med i Let's Dance. Mm. Hur tycker du att det går? Ja, men det är lite pirrigt. Och jag måste säga, jag tänker nog varje dag så här, varför gick jag med på det här? För att det kommer ju gå fullständigt åt helvete. Men du älskling. Men det är kul, det är kul. Du är ju så otroligt. Du springer en mil om dagen och du tränar på gym och sådär. Nu är han riktigt taskig. Det är bara för att han vet att jag inte tränat en enda dag i mitt liv. Och så att, men, never underestimate a double doctor. Jag tror nämligen väldigt starkt på dig. För du är otroligt gracil. Du är vacker, du har känslan. Vi kan dansa för vi har känsla. Inte för att vi är så skolade. Vi är skolade, Kalle. Lite kanske. Ja, men tack, Kalle. För en liten porträtt i danstema. Nej, men gud! Kalle! Va? Kalle! Är det flamenco? Ja, det är något eldigt i alla fall. Alltså, gjorde du det här... Nu? Nu? Mm. Alltså, det här blev jag faktiskt riktigt, riktigt rörd för. Det är svårt i ansiktet. Du ser inte ut så där riktigt. Du ser ut som du är lite tappat lite tänder. Det ber jag med ursäkt. Du är mycket snyggare i verkligheten. Den här var ju shady. Fantastisk. Tack, Kalle. Hur ska jag tacka dig? Du har tackat genom att komma hit. Tack snälla för att du kom. Tack snälla för att jag fick komma. Du är så underbar. Det var fantastiskt. Om jag har gjort något som på något sätt kan störa någon persisk person, någon svensk person och så vidare, så ber vi på förhand om ursäkt. Och jag kan hålla med hela min mässa. Ja. Jag har ryggen fri förutom att jag tog en vindruva i början. Och det ber jag så mycket om ursäkt för. Och för att du strippar och visar bröster i tv. Men så du ser ut i tv. Jag ber om ursäkt. Jag ville vara sexy för dig i månaden. Det var ju helt fel. Du ser ju liksom hur jag har stängt igen. Puss och kram. Det gör vi. Och tack för att ni tittade. Och tack för att ni tittade. Och förlåt för Kalle. Hej då. Hej då. Hur säger man hej då på persiska? Khodafez. Khodafez. Inte kha. Oj, vad djupt det blev i rösten. Säg då då. Jo, khodafez. Khodafez. Lite såhär. Oh. Khodafez! Och vi kör. Om jag var din mamma så hade jag slagit dig på handen där.